Då är vi igång. Semifinal. Sverige mot Finland. Full fart framåt för Johan Larsson som tacklar den finske sjuan Jani Hakenpää. Finländarna genom 16, Alexander Barkov, född 1995. Det är bra spelat. Det är mål för Finland. Det är mål för Finland. Det är Alexander Ruto, Christian Rutos grabb, som gör 1-0. Han kom in bakom. Och Jonas Bodin, han tittar. Han står rätt, men han tittar. Precis när han vänder sig bakom och tittar på pucken här, så kommer Rutto nerfaren i mitten. Titta där på Bodin. Och så får han en bra träff rätt upp i första krysset. Får lite hjälp där utav Joel Armia. Joel Armia tar pucken. Joel Armia gör sådär. I mål. Det är 2-0 Finland. Joel Armia gör det där riktigt tjusigt. Stor pucken av svenska spelare. Och sätter den distinkt via stolpen bakom Johan Gustafsson. Finland leder 2-0. Kladdar till där nere. Försöker vända bort eller lägga bort pucken. Krockar med domaren. Lite olyckligt naturligtvis. Men har ändå kontroll på situationen. Och den där rackaren, Armia, som vi har pratat om flera gånger, som jag inte har sett idag, som var hur bra som helst igår, men totalt osynlig så här långt. Men det är klart att han dyker upp och ska sno den där pucken. Och ja... Bestämt sig för att hålla igen. William Karlsson ut till vänster, skott Larsson. Och det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är reducerat! Och det är William Karlsson! Utan William Karlsson som... Där. Han missar med klubban. Ja, han får gå med. Ja, det är tur. Ja, de diskuterar lite här nere, domare, men det kan aldrig vara något problem. Det är ingen sparkrörelse han gör. Han har farten med sig mot målet, och det är klart att det är ett mål. Ja, vad skönt med lite flyt här också. Ja, det är mål. Sverige har reducerat i powerplay genom William Karlsson. Mindre än 2 minuter kvar. Sundström lägger ner pucken. Kallio, nu är han ute på hal is och det är mål! Det är mål! Där sitter den! Det är mål! Det är Max Friberg! Det är Max Friberg! Sverige har kvitterat! Titta här! Vad bra gjort också! Av Johan Sundström, tar ner med handen och så rätt in! Och Max Friberg, han finns ju alltid där! 1.44 kvar, tack! 57-24 skott till Sverige, men det är 2-2. Och nu är det frågan om vilken målvakt som är vassast och vilka utespelare som har de bästa nerverna. Kom igen. Sebastian Kolberg, Sveriges är det första straffen. Det är så bra att sätta första straffen också. Joel Armia, finske tian, listad för Buffalo Sabres. Som var riktigt bra igår, men idag har vi knappt sett den, men han har i alla fall gjort en mål på ett klassvis. Han gör också mål, absolut. Det är bestämt bakom Gustafsson. Det är lika en. Stolpe in, ta benskyddet först på Johan Gustafsson. Slut till det, Max Friberg. För ett ytterligare mål. Jajamensan, den karl är glödhet. Max Friberg åker fram, klipper till. Donskoj. Donskoj. Bra! Han klarar. Han grejer. Sverige har övertag. Nej! Han gör allt så bra tycker jag. Och hittar en öppning med pucken utanför. Mikael Granlund, lagkaptenen. Redan seniorvärldsmästare mot Johan Gustafsson. Kommer den, Johan. Sverige är i JVM-final! Det kommer ingen skott! Sverige vänder! Underläget 2-0! Får till en förlängning! Vinner på straffar! Sverige spelar JVM-final! Och det är Max Friberg som ordnar förlängning! Han gör mål under straffläggningen! Det är helt sjukt det här!